För att ge förlängd skrivtid i en inlämningsuppgift så går du till inlämningsuppgiften och klickar på redigera. Och sen rullar du allra längst ner på sidan. Och här är den tid som jag redan har ställt in för alla studenter. Och då lägger man till de studenter som ska ha förlängd skrivtid som ett undantag genom att klicka på lägg till. Och så skriver jag in namnet för de studenter som ska ha undantaget. Och jag har två studenter här med rätt till förlängd skrivtid. Och sen i tillgänglig från vill jag ha samma tid som jag har för de andra studenterna. För alla ska få inlämningsuppgiften samtidigt. Så här väljer jag exakt detsamma. Och klickar på klar. Och sen så på inlämningstiden så skriver jag den inlämningstid som ska gälla för de som har förlängd skrivtid. Och för att det här ska vara absolut så måste jag skriva det i den andra rutan också. Och lägg nu märke till vad som hände här uppe. I och med att jag har gett Emma och Janne en senare inlämningstid så står det nu här uppe att alla andra har till klockan 14. Och det är precis så det ska se ut. Undantagen och sen så vad all som gäller för de som inte har ett undantag. Och när jag nu sparar. Efter att jag har sparat så ser jag att jag har gjort rätt genom att det står här att jag har två studenter som har en senare inlämningstid och att alla andra har den ursprungliga inlämningstiden. Och för studenternas del så blir det så att varje student kommer att se den tid som gäller för just den studenten.